springa fortare än man kan, det är ganska enkelt. Titta här, ta och spring sakta först och sen så gör du tvärt emot så där. Om du tycker det är svårt så är det tanken som är sned, för om du bara tänker om så får du se att ingenting är omöjligt. Nej, ingenting är omöjligt, min vän. Du kanske inte håller med, men du kommer få besked om att ingenting är omöjligt, min vän. Nej, ingenting är omöjligt, min vän. Att styra öst men åka väst är ganska lätt, om man ser till att alltid styra åt det håll som båten vill. Och falla uppåt är rätt enkelt när man ligger upp och ner. Och om du undrar, hör då svaret som jag ger: att ingenting är omöjligt. Nej, ingenting är omöjligt, min vän. Du kanske inte håller med, men du kommer få besked om att ingenting är omöjligt, min vän.